la combinación en latín de Dax, man. De Dax. Hasty beer. Okej, är du med? Jag kom hit för en video men Benim han blev fifflad. Nu kommer de hit och försöker muta mig med gifflad. Fyra rappar aldrig någonsin FIFA. Hört att du är fett duktig på att spela FIFA. Ey, kan leverera, Benim måste expandera. Hört att Hasty B är duktig på att producera. De säger jag är sjuk bre. Nu finns det flera kanaler på YouTube som ger intervjuer. Jag är inte kaxig bre. Softar på Östermalm med Hasty B. Jag bara bror, jag snackar inte skit. Men jag har hört att du ger bangers bror, så langar mig ett beat. Langar en skön instrumental. Om du vill sälja något, jag har sköna iPhone-skal. Eller kanske merch, köp min nya t-shirt. Tisha, brorsan. Det var det. Vad var vilken jävla shit alltså. Men vadå, du bara freestylar sådär eller? Ja. Och jag bara kommer? Ja. Jag gjorde det så jag var liten. Det var, jag vet inte varför, så det är någonting jag alltid har kunnat bara. Det är när man pratar för mycket kanske. Ja, jag tror det. Och också sen när jag går någonstans och så ser jag så här bil eller skylt eller grejer. Det är automatiskt i mitt huvud att jag tänker på rim. Typ. Så du rappade först än en youtuber? Ja. Så du är... Jag började med rapgrejen för 10 år sedan. Svär. Mer, jag var typ 13. Svär. Och jag rappade om kärlek i Jordbro centrum. Ja, svär. Kärlek till Panetos. Men i Jordbro, ni har ju ändå massa stora namn, jag tänker. Ja, alltså kolla, Jordbro, så här. Det är sån ort med värsta auran, men för mig det lyfts inte upp så mycket. Att förstå, typ, kanske typ Rinkeby, Tensta, Husby, det är ganska utåt, förstår du? Med Jordbro, alla vet att det finns en aura där ni har typ så här Leo, kinesen därifrån, som ändå gjorde kartellen, Janne Babyface, Panetos. David, den singa, Daddy, alla de där. Big Go till och med, förstår du? Orhan, min fucking bror. Glöm inte Big Go, alltså. Det är stora namn. Jag flyttade hemifrån när jag var 15. Jag fick en jobb som säljare, så jag började tjäna pengar. Så jag bara, fuck det här, vad ska jag stå i centrum för? Så jag hade fixat studio hemma redan. Så jag flyttade till Farsta. Okay. Bodde där själv i 6 år. Jag fick växa upp så. Det var nice. Men hur var den... 15 år, wow. Hur var den växlingen? Det gick fort. Men det var nice, alltså det var kul. Jag kommer ihåg min första lön. Jag fick 4000 kronor. Jag gick till webbhallen, jag köpte allt. PlayStation, Maystation. Du levde livet igen redan då? Men sen till slut, jag hade alla prylar, du vet. Mm. Så jag bara, vad ska jag göra med min lön? Jag tjänade typ 20 lax i månaden. Jag bodde hemma, hade kontantkort i min lur. Mm. Jag bara, vad ska jag göra med mina pengar? Så jag bara, flytta hemifrån. Då bodde med min bror i Farsta, så jag taggade ganska fort. Jag ville in till stan. Det var för långt att åka. Jag vet inte. Och sen, nu, jag tror inte jag associeras med Jordbro riktigt. Men känner du support från Jordbro? Ja, nu kanske. Alltså när det går bra. Men Panetos har alltid funnits där för mig. Det är mina boys. Alltså de visar mig i studio första gången. De har alltid, jag träffar dem då och då liksom. Mm. De är världens härligaste människor. Faktiskt. Men jag har typ inga polare så här kvar från. Alltså från Jordbro. Första då? Nej, där jag bodde bara där. Så jag jobbade i stan. Hur var det när du flyttade hemifrån när du var 15 år? Ja. Var du så målmedveten? Och vad du skulle göra, att du skulle bli en YouTuber eller en rapper? Nej, alltså jag var säljare då och jag var jävligt bra på det. Mm. Jag var 15 bast och sålde mer än folk som var vuxna människor som jobbade heltid. Mm. Jag gick ettan i gymnasiet. Mm. Och sen hoppade jag av skolan och blev delägare för det företag som jag jobbade för när jag var 17. Och jag vet inte, jag var bara väldigt duktig säljare och jag gjorde det i 10 år nästan. Hur blev du delägare? Jag fick procent i bolaget när jag gjorde 1000 avtal. Okay. Så var jag ansvarig för kundtjänst och säljare. Och men var det din idé att bli alltså delägare? Var det målet eller var det de som sa det? Nej, det var våra. Vi jobbade ihop liksom. Och jag var med i det bolaget. Det finns inte, jag vet inte om det finns kvar där. De sålde det. Men jag hoppade ur det. Men det var liksom, vi jobbade ihop sedan dag ett. Jag var med från första dagen. Mm. Och då sa de det. Men deras krav var att du måste hoppa av skolan. Jag hade bra betyg och så här. Men jag bara kände så här. Varför ska jag gå klart? Jag tycker man ska gå klart. Jag hade en plan. Och jag visste att jag skulle bli maskinbror. Men ångrar du att hoppa av skolan? Aldrig det bästa gjort. Men jag hade en plan. Det var inte som att jag hoppade av för att jag inte orkade göra mina läxor. Jag hade pissbra betyg. Jag tyckte det var kul i skolan. Men jag kände då så här, men det här är vad jag ska jobba med. Mm. Vi kommer med att göra musik och DJ som jag hade börjat DJ då. Mm. Men om man har en plan som du säger och så där, allting, det är många människor som gör det där rätt val då och hoppar av. Man behöver inte gå klart skolan bara för att gå klart skolan. Man går klart skolan för att gå klart skolan, sen vet de inte vad de ska göra. Alltså om du vet vad du vill göra, om du vill bli producent och du känner att det funkar, alltså så här, eller om man rappar eller fucking, vad som helst. Mm. Och man känner att det funkar, man har lite snurr. Inte så här, jag har aldrig gjort en låt, nu ska jag hoppa av skolan och bli rappare. Det är inte så här smart. Men jag jobbade som säljare, jag blev delägare, det var ganska lågt. Jag gick till min studievägledare, svart på vitt. Jag bara, det här är vad jag tjänar och vad jag kommer tjäna om jag hoppar av. Hon bara, mellan oss. Förlåt, jag kastade under bussen. Hon bara, mellan oss. hon bara, off the record, hon bara, hoppa av. Du kan plugga upp dina betyg om du behöver.
Så det var, jag hade gått ett och ett halvt år, jag hade gått halva vägen. Mm. Men jag bara, fuck it. Jag går och jobbar istället. Och så gjorde jag det. Det är ändå driftigt alltså. Att kunna ha. Alltså, jag tror vi alla sitter här nu på grund av de anledningar till att vi har haft de där målen. Jag hoppade inte av skolan, förstår du? För att när jag skulle börja gymnasiet, jag ville börja i en skola som heter Rytmus. Jag vet inte om du kan det, såhär, gymnasiet, alltså musik såhär. Men mina föräldrar var ganska låsta, de bara nej. Typ. De trodde inte på att den här grejen skulle gå så långt. Typ. Sen så tackar jag dem idag att jag inte började i Rytmus. För att när jag gick ut skolan, alltså gymnasiet, då kunde jag det tredubbla än mina vänner som började i Rytmus. För ibland, alltså det jag brukar säga såhär, om du lär dig allt inom skolans böcker, det blir för fyrkantigt, förstår du? Jag fick själv upptäcka typ. Allt jag kan, jag har lärt mig på YouTube. Ja, det är den bästa skolan. Redigera videos, hur Logic funkar, allt. Men när började du så här, gå in i YouTube-ruschen så mycket? Jag flyttade till Dubai. Okay. Jag bodde där i 2 år. Jag flyttade dit i maj 2016. För jag hade skulder till Kronofogden på 250 lax. Okay. Och jag bara säger, och jag visste att det fanns pengar att hämta, det var ingen skatt. Så jag åkte dit i maj. Man ska inte åka till Dubai i maj, det är 50 grader varmt. Det är som att vara i djävulens äschle. men det betyder också att det är ramadan och så här, så inga nattklubbar är öppna. Utan det finns bara en sak att göra, det är jobba. Så jag jobbade 12-12 varje dag. Och betalade av de här grejerna på 3 månader. Och sen började jag drifta. Men började du DJ i Dubai också? Jag DJade också. Det kom allt eftersom. Det var, jag var ju själv, vet. Jag åkte dit ensam. Typ. Jag kände ingen i nattlivet, så jag gick på nattklubbar själv och bara så här. Vänta, du flyttar till Dubai. Det är som att jag ska flytta till nu till Eritrea. Jag känner ingen Eritrea. Ja. Kände du någon där eller vad? Nej, jag visste att det fanns svenska bolag som jobbade med sälj. Känner du någon som heter Jenna där? Ja, Jenna. Ja. Jenna är bror. Ja, jag var mycket med henne. Ja, jag också. Hon är DJ på lite grejer med henne. Exakt. Hon är bror. Ja, Jenna. Hon pratade om det. Hon bara, du var i Dubai. Ja, det är så. Ja. Det fanns som Jenna bror, shoutout. Nej, men jag trodde att det bara jag trodde han bara snurrade jordklotet, vet ni när man hade hem och sina föräldrar där och sen han bara. Nej, men det var så sjukt för att jag bodde på Drottninggatan. Jag hade det ändå bra förutom att jag var så här, jag var så dum när jag var. Hur gammal 18. Var du här? Det var maj 2016. Okej. Okay. Så 3 år sedan, 22-23. Alltså. Och jag vaknade där, så det var det nyss. Jag vaknade en morgon, det regnade ute, jag gick ut på min balkong och tittade ut över Drottninggatan och tog en jara. Och jag bara så här, kände att jag hade vid det laget så var jag också en av Sveriges mest bokade klubb-DJs. Jag spelade i så här, alla städer, Norrköping, Falun, alla städer, som jag var på turné i princip. Men jag fick 1500 till 3 lax för ett gig, för ingen visste vem jag var utan jag blev bokad för att jag var duktig på att spela musik. Och sen, jag vet inte, så jag hade spelat på alla klubbar jag ville spela på och det var ingen utmaning längre och jag var med och drev en, jag var säljare också, sålde för företagstelefoni. Och jag bara så här, fuck det här, det här är ingen utmaning, det här är inte svårt längre. Så jag sålde allt jag ägde och hade och 4 dagar senare satt jag på ett flyg. En enkel biljett och sådär. Jag bara, jalla. Så jag kom ihåg som när jag klev av i Dubai. Det var som att man fick 50 hårfönor i ansiktet. Jag var krass. Men det löste sig. Och sen så löste jag jobbdelen. Jag hittade ett bolag där som gick att jobba med. Och så jobbade jag där. Och samtidigt så, alltså när jag gick på dem, det var inte så läskigt. För jag vet, för jag var, nu tror jag inte jag är lika vass. Men då var jag så hungrig också. Så att när jag väl, alltså hade jag velat sälja något, jag kan sälja det. Jag kan sälja bajs, fan. Alltså jag har sålt bajs på telefonen. Ja. Så det är så, jag visste ju att jag kunde, att jag kan sälja allt om jag bara vill. Sälja alla bara om inställning. Så den delen var jag inte så orolig för. Men det var ju DJ-grejen, för att jag kände ingen som jobbar med nattklubb där. Så jag gick ju till nattklubben själv, om du är kille, det är svårt att komma in. Så jag var där vid öppning, som en köpek. Jag såg där, hej hej. Jag gick in, jag satte mig i baren, och det, om du sitter i baren i Dubai. Om du sitter i en bar där, då betyder du miskin. För att det är bord, man ska ha bord. Bord kostar börja på 15 lax eller vad man tror. Så jag satt mig i baren som miskin och drack vodka Red Bull, så jag blev skitfull. Sen blev fullt på klubben, då gick på borden och pratade med folk. Jag bara, här är ett DJ i Sverige. Och så träffade jag en svensk som heter Christian. Som kände mycket folk, så började hänga med han. Han presenterade mig för folk och sen så fick jag DJ. Och sen så lärde jag känna folk som hade hand om så mycket kändis efter fester. Så DJ mycket där och bara moddade. Vad sa dina föräldrar när du, alltså, vad sa din familj när du bara, jag ska tagga nu? Min farsa, han var inte kvar, men min morsa, hon, jag flyttade hem, jag blev vuxen så tidigt, så att hon litade på mig. Och jag sa till henne, jag bara, det här är rätt mod, och det var rätt mod. Jag har aldrig vuxit så mycket som människa, som när jag var, det är du helt själv bland de här skyskraporna och så här. Du vet inte vad du ska göra, vem ska du prata med, vad ska du säga, man är så här liten.
aldrig varit så rädd. Jag är aldrig rädd. Jag har gått ut på ett festivalscen på festivalscen på fucking Melodifestivalen. Jag garvar, jag tycker det är kul. Jag, det är inte, det är, jag blir lite nervös för att man typ ska skada sig. Exakt. Men det är inte som att jag är rädd. I Dubai, jag var rädd. Jag var så här liten. Jag är inte van att känna mig liten. och så, nej, så jag, det var, jag har aldrig utvecklats. Jag har aldrig vuxit så mycket som människa som då. Och jag var så jävla motiverad också. För att jag visste att om jag kan lösa det, då kan jag lösa vad som helst. Och sen så började jag göra YouTube-videos. När jag bodde i Dubai på engelska, som typ bara min morsa kollade på. Jag fick 300 visningar på sin höjd. Jag kommer ihåg det, jag satt och scrollade på min Facebook, man får upp så här memories. Då fick jag upp så här två år sedan i dalen och så här. Och då hade jag lagt upp en så här thumbnail från en video som jag hade gjort. Och så bara, wow, almost 100 views, first day. Jag, alltså så här, det var ingen, men för mig då, det var wow. Och så gjorde jag videos, jag gjorde, i typ 3-4 månader gjorde jag videos nästan varje dag. Och, så, och det var som en skola för mig typ. För att videosen jag sög, innehållet var bajs, men redigeringen var bra. För jag tycker det är kul med videoredigering. Och sen så gjorde jag en video på svenska, som gick viralt. Och sen bara gasade jag sen dess. Hur viralt gick det? Jag la upp den på Facebook först. Det var en, så här, jag reagerade på Joakim Lundell när han skulle vara DJ. Och sen han kunde inte vara DJ och jag tyckte det var så kul. Så jag la upp den på Facebook först för att mina kompisar skulle kolla på det och garva. Och sen jag laddade upp den, sen jag åkte till kontoret så jag var typ en timme utan wifi på min lur. Så jag kommer till kontoret, min telefon bara ding, bing, dada, bing, ding, ding, och så den är delat sönder. Så jag bara, ej, det här blir kul. Så jag testade att lägga upp den på min engelska YouTube-kanal som ingen kollar på. Och den bara bam, etta på trending. Och jag fortsätter posta videos varje dag. Och det är 2016? Dag. Ja, nej, då hann det bli 2017. Okay. Sommaren 2017. Så jag började posta videos varje dag, varje dag, varje dag. Jag ökade med så här 5 till 10 000 nya subscribers om dagen. Det var så här, jag hade 100 000 på 48 dagar. Alltså, det var helt sjukt. Alltså, jag kommer ihåg det. Det var så här, jag bara satt och uppdaterade. Wow, what the fuck. Jag fattar ingenting. Det var helt sjukt. Och sen så kommer jag hade typ 60 000 följare. Så skulle jag hem till Sverige på sommaren. För att man vill inte vara i Dubai på sommaren. Så jag skulle göra en sommarturné. Som innan, som klubb-DJ som jag var. Liksom. För jag trodde, jag hade 60 000 följare då. Och man tänker, när du är i Dubai. Då är det bara siffror. Jag ser ju inte, jag hör ju inte om folk pratar om det. Så det är bara statistik. Så hinner jag inte komma ut från Arlanda innan en tjej kommer fram till mig och bara hej, får jag ta bild med dig? Och jag bara, så full eller? Vad menar du? Hon bara, jag kollar på dig på YouTube och då fattar jag bara, okej, jag måste flytta hem och göra en grej. Sen har jag varit signad på Warner som artist. Vem var det som gynnade där? Robert Skowronski. Okej. Okay. Melodifestivalkungen. Jag släppte lite via Warner också. Är det sant? Vad fan som dig? Warner är bra. Ja, det är bra. Det är minsta majorn. Därför är det bra. Jag blir prioriterad. Ja, du blir det? Ja. Fett. Men jag streamar mycket också. Ja. Eller jag tror det. 600 000 lyssnare i månaden på Spotify. Tungt. Men Robert, han är ju fett inne i just Mello. Det ja, men han är, alltså han är, det är Robert, sen är det en kille som heter Robin Svensk, som är min manager också. Robin Svensk, bra namn. Ja, han är svensk. Kul man var kurd. Robert, jag har ju gjort Mello-vändan. Hur var det i Mello? Det var en utmaning. Det var det, va? Ja. Eller det var kul, men det är mycket jobb för 3 minuter i tv. Det pågår liksom från november till februari. Är det så regisserat som folk tror? Alltså är det att så här, många säger så här, just där just från typ hiphop sidan typ att Mello är skitplastigt, allt är typ riggat redan innan, du ska bara följa ett manus. Var det så? Nej, jag tycker inte. Jag vill ju bara feature på en låt, men jag har ju sett det först. Jag var ju med Samir och Viktor och gästade det. Eller jag dansade på deras nummer med en saxofon. För 2 år sedan och sen nu är det med Siana förra året. Alltså det blir ju vad man gör det till, tror jag. Kunde du gå in med dina egna inputs, typ? Så här, ja. Jag vet att just Mello... Det är från akt till akt. Vissa akter har ju skivbolagen liksom så här, en klar bild av vad det är det här vi ska göra. Och jag vet ju att de gångerna jag har ju varit med, då är det ju lite också för så här... Jag har ju inte tänkt så att jag ska vinna Eurovision. Nej. Utan det är mer bygga varumärke liksom. Och få göra en musikgrej, vilket är fett kul. Men kan du, alltså, rekommendera du till andra rappare att söka till Mello? Det beror på. Alltså jag tycker den rapgrejen har inte gjorts i Mello. Den är inte Mello. Nej. Och det skrämmer nog mycket folk. Men i mitt huvud så blir ju det helt plötsligt att göra någonting annorlunda. Istället för att, för det är ingen som gör det. Och då helt plötsligt sticker man ut. Och jag vet inte, alltså det är så här, men det beror på hur, allt handlar också om vad man gör innan och efter. Alltså, om jag hade gjort Mello idag, säger vi, alltså igen, och rappat i Mello, säger vi, då hade jag ju liksom, gjort rätt val efter, det taktiskt valt vilka låtar man släpper innan och efter. För man vill ju inte bli en Mello-artist. Exakt, vad det vill jag på. För det är lätt att man blir det. Men jag tror att, jag vet inte. Det är från artist till artist. Många breakar ju i Mello. Ja.
Det är då första gången. Kolla på Benjamin Ingrosso. Ja, ja. Han vann. Han vann där. Och kolla på han nu. Han är cool och kreddig. Ja, ja. Och han är jätteduktig, kör honom. Men vadå, Mello? Kan Einar vara med i Mello eller? Kan han. Ja, jag vet inte om man kan rappa om att man skjuter folk. Det, kan man göra det? Det är SVT. Det är SVT. Ja. Det är public live, service. Live våra skatter, Erik. Livesändning och... Jävla man får inte så märkeskläder på sig. Ja. Det är public service. Ja, ja. Men... kan han. Mm. Alltså, okej, men om man får inte svära då är det lite svårt. Alltså, man får inte, alltså, eller jag tror han kan väl rappa utan att svära. Jo. Men alltså, jag menar, jag trodde bara typ så här, en viss artist kan vara med i Mello. Vem som helst kan vara med i Mello. Alla, det bara söka in. Mm. Alltså nu vet jag också att de vill ha mycket urban i Mello. Typ eftersom jag försöker bli artist, vet du. Men det är också så här, den musiken har ju blivit så stor bland kids. Mm. Och Mello, det är mycket kids. Kids älskar Mello. Jävla och så det finns ju... Det Elias var med, hela Rinkeby satt och kollade på Mello, det har aldrig hänt förut. Jo, jag kommer ihåg att han var med, men jag såg inte det bara. Jag missade att jag var i Turkiet. Det finns ett klipp på YouTube. Som heter typ så här, alltså Elias min fucking bror, men det heter typ så här, Elias Abbas får i sig eller något så här. Och då är det han, det är en som ska gå vidare, det är han eller en till. Uh-huh. Och han tror att han ska, eller det är någon som står där så här, han har typ 300 000 visningar den här videon, den är toxin. Jag tror typ han tror att han ska gå vidare, och sen så går han inte vidare, den andra går vidare. Och så blir det han ser besviken ut. Ja, exakt. Den han ser besviken ut. Och jag vet den känslan, jag vet exakt den här känslan. Nej men alltså... Men för min del, nu när du berättade den här storyn och Mello och allting, du hade redan ett varumärke innan du klev in i Mello. Mm. Och sen nu kunde du, oavsett vad resultatet var, du kunde bara fortsätta bygga på produkt. Och för mig är det så här, jag gick inte in i Mello för att bygga ett varumärke. Nej. Jag gick in i Mello för att visa mitt varumärke och bredda sen, mitt varumärke, rättare sagt, än att forma det. För det är redan ganska format, jag vet inte vad jag vill och vad jag ska. Exakt. Blev den bredare då? Ja. Väldigt bra om man vill in i Svenssons TV-soffer. Mm. Men i och med att typ, Svenssons TV-soffer, typ, du har ju mycket rapartister hos dig nu som du intervjuar och sånt. Och många är rågata, förstår du? Och de sjunger om tabbar, det ena och det andra. Kan det hända att det där skadar ditt varumärke? Kanske, men det bryr mig inte så mycket om. Tänker du på det? Alltså, jag har ju alltid mitt varumärke åt mig. Alltid. Och det måste man ha. Mm. Men jag... Alltså jag har ju haft One Cuz och jag har haft Greg Cuz och alla de här. Och jag tycker så här, deras grej är så fet. Hela rap-grejen har blivit så stor. Och om jag kan ge dem en plattform medan gammal media inte ger dem en plattform, då gör jag gärna det. Mm. För någon, alltså det är ju bara kul att de får synas och höras liksom. Det är en fin tanke. Det är en fin tanke. Det är för kultur, jag tänker så. Ja. Och sen alltså så här, det är ju också så här, jag tror inte så här, jag hade ODZ. Jag tycker att Odzäta är så här, de springer åtta runt många, men de har ju verkligen sin grej och de rappar ju om det de rappar om och står för det de står för och de är öppna med det och så här. Och det var en väldigt uppskattad intervju, för att då är det så här, ja men alla de här som rappar om tabbar eller de rappar om fucking ketamin eller tram eller vad fan det är, de är ju också vanliga människor med riktiga känslor och det är riktiga människor och inte bara gangsters eller pundare liksom. Mm. Och det är lite det jag försöker ta fram i de här intervjuerna. Mm. Att, så här, att folk ska få lära känna vem den här människan är. Och inte bara vem artisten Einar eller artisten Adel är. Eller så. Nej, men det är jättefina människor. Mm. Alltså. Men det gör du rätt i. Jag kan säga så, alla rappare som har varit hemma hos mig har varit så ödmjuka och så schyssta. Ja. Alltså när jag hade Adel Asme. Jag hade precis skadat mig. Du är fett härliga grabbar. Det är de snällaste människorna. Alltså var du inte skördad av mig? Jag kom direkt från sjukhuset. Jag hade redan skadat benet. Mm. Jag var helt förstörd. Och jag hade bokat en intervju med dem dagen innan. Så jag ville göra det. Mm. Men jag kunde inte gå. Så jag kunde, det var svårt för mig att röra mig och placera om kameror och så här. Och de hjälpte mig. De bara försökte lyfta mig. Det, så här, de bara var fett sköna. Jag behövde äta dem så fick sitta och kolla på när jag käkar. Och... Till skillnad, det finns mycket artister som är väldigt diviga, men ingen av dem som har varit hemma som har varit något annat än fett ödmjuka, vilket är. Men gatan brukar inte vara diviga, alltså, du vet, man brukar vara ödmjuk alltså, för att man vet ju att det finns något större än det. Många tror på Gud oftast, många som är från gatan, de tror på Gud, så att de vet ju att det är något som är större än det, som sagt. Och om du inte är, alltså om du har hybris och det, även om du inte visar det på dina sociala medier så här,
det, om du tar sessions, det finns artister som är jätteduktiga, jag behöver inte nämna några namn. Mm. Men det finns inte en person som vill ta en session med dem. Mm. För att de är otrevliga, de har hybris, som tycker de är wow. De ber folk hämta vatten till dem, man bara snackar om. Mm. Och man kommer så jävla mycket långt på, mycket längre och bara väldigt långt på att för mig är det så här, varje morgon när jag vaknar, även om jag har det går bra, jag har mycket följare, det rullar in par, allt där, så påminner jag mig själv om att så här, följare, pengar, märkeskläder, jag köper hur mycket märkeskläder som helst, men det jag påminner mig själv också om att så här, det är inte som att jag är värd mer än någon annan, det är inte som att jag är bättre än någon annan. Jag brukar alltid säga att man ska ha lite hybris och tycka att man är bäst på det man gör, men det betyder inte att man ska tycka att man är bättre än någon annan. Mm. En sån här grej är ett praktiskt exempel. Jag har en show på min YouTube-kanal där jag intervjuar rappare. Det är min grej som jag gör och alla vet det. Mm. Här är en grej som är åt samma håll. Mm. Men det är inte som att, för mig är det bara kul. Jag tycker det är bra, jag tycker för då utvecklas man. Det är liksom, det är bara att embrace det och tycker det är fett. Mm. Och medans, jag vet inte, det är liksom... Jag tycker inte jag är något märkvärdigt, jag har aldrig tyckt det. Nej, men du är en showare, förstår du? Och det är därför det här heter ju show on a show. Det är bara showare som... Show, bror! Mm. Det är bara showare som kommer hit. Och det är showare, jag säger för gud, vi har snackat fett mycket om det där. Typ att vi kommer inte bara hämta allt och alla, förstår du? Någon vi tycker är en showare som verkligen har gjort sin resa. Jag snackar mina showare hela tiden, det är dags, man! Det är dags! Något som inspirerar hela grejen, och typ när vi släppte vår första episod med Dre, direkt det blev hat mot dig. Och jag har alltid varit såhär, jag bara, bror, jag har inte följt din resa sådär, men jag bara hört det. Nej, men det var typ så här, fuck Anis Dondemina, fuck det här, det här, det här, förstår du? Och jag blir så här, varför? Det finns plats för alla, bror. Jo, men jag blir så här, varför? Vad har han gjort? Men jag har inte följt din story, men jag har bara hört att du har grindat. Ah, ja. Sen vet jag inte hur du har grindat förrän nu, vilket är, vad är det du går att hata på, förstår du? Alltså, det är det jag tänker på. Det kommer alltid finnas hatare, alltså, speciellt när jag har kört mycket fotboll. Och när du spelar i lag, då är det kanske man hatar, de hatar någon annan spelare, eller så, du vet, det finns folk som alltid hatar någon spelare. Men sen är det också så här, typ när man håller på med musik, då är det klart att någon annan ska hata, alltså någon ska bara hata för att hata, förstår du? Första dagen vi gick ut med showen, direkt det började, det. Jag har inte, det. Jag tog ett aktivt steg tillbaka från hela det offentliga för att bygga allt det här, mitt album som jag jobbar på, allting, jag har bara jobbat. Men första dagen vi gick ut med Dres intervju, då får jag en kommentar typ så här på Instagram. Typ, ey, M9 Dre, Hasti, han är en kuksugare, han har sprungit ut industrin, det har inte gått något bra för han alls. Han är inte äkta, han är lika fake som det här där, gör inte det här med han. Och jag var så här, va? Men det är hela den här hatgrejen, förstår du. Så när jag fick det mot mig, fattar du, då jag började tänka så här fett mycket typ så här. För det var så personligt riktat mot mig, så jag tänkte, det här måste vara någon som jag känner. Ah. Typ, vem har jag gjort illa? Förstår du, fattar du? Vems guzz har jag pratat med fel eller någonting? Någon som har verkligen tagit åt sig att... Men det kan inte vara guzz också, bara bror. Du vet att du är gammal, det är mamma kanske också, du vet va? Du vet va? Men det är så när man jobbar med sociala medier. Alltså jag postar nästan en video om dagen, och de videorna får ju mellan 300 och 1000 kommentarer. Och alla de kommentarerna är inte, wow vilken bra video. Nej. Men alltså det är så det är. Alltså det betyder ofta ingenting. Det är oftast bara folk som vill ha ens uppmärksamhet. Mm. Alltså vissa människor som, nu svarar jag aldrig på någon negativ, jag blockerar bara. One strike and you're out. Mm. Men de gångerna jag har svarat, när någon har skrivit din feta jävla horunge eller något mer, då skriver jag bara, varför skriver du så? Och då säger jag, wow, oh my god, trodde inte att du skulle se det och jag älskar dina videos. Alltså det är så här. Hur skulle ni två, alltså för jag är för kanske gammal, men hur skulle ni två, till exempel som min son som kollar på det här som är 9 år eller någonting, hur skulle ni två säga till ungdomar, till barn, att typ, om de skulle starta en YouTube-kanal, hur skulle ni säga till dem att typ lyssna inte på det där eller någonting? Förstår du vad jag menar? Alltså hur skulle ni ge dem tips och råd? Jag tror det här kom med, vi har gjort YouTube-ruschen, men det har inte varit som att vi har haft en talkshow, förstår du, eller massa andra program som Goes On eller Emilie Views, utan vi har bara släppt musik, videos och allting, så det har varit mer av ett bara musikplattform, om man säger så. Men jag minns när vi släppte våra första grejer och folk skrev såhär, ah, vilka horungar, vi bara, vi ska knulla de här människorna, vi ska jaga dem, förstår du? För att man inte, bro, vi började kolla upp såhär, vi försökte, vem kan IP-adresser där? Mm. Man blir ju så, för att du inte är van vid det. Mm. Men sen, det blir ju att, det folk säger, han är en horunge, det där, han är fittet, sånt. Mm. Till slut, du lär dig släppa det där, fattar du? Men sen, det finns det här personliga också, där det blir så här. Om något typ enbart riktat personligt mot dig, och det där, det är en balans. Mm. Du måste, jag tror, lära dig hantera. Mm. För att ibland du kan på riktigt bli såhär, va? Mm. Jag bryr mig inte om någon säger, han är fitta, förstår du? Men om någon är sådär jättepersonlig, hur gör du då? Jag hade den här diskussionen med min manager för någon månad sedan bara. För att jag hade haft en jättedålig dag.
Och så var det någon som hade skrivit något jättedumt till mig. Och jag personligt ville... då, eller var det bara så här? Alltså det var allt möjligt. Det var alltså, det, allt från så här, dina videos är skitdåliga till att du... Det var, alltså, det var bara, jag ville bara svara och säga att din mamma är en hora. Jag var så arg. Så jag ringde honom och bara, jag, får jag svara på den här personen och bara säga att, alltså, att jag ska pissa på hans framtid? Och han bara, du, här är upp till dig, sa han till mig. Han var upp till dig. Han bara, antingen så är du det. Och så gav han, så nämnde han, jag vill inte nämna några namn, men han nämnde en artist som hade gjort så och den artisten fick skämmas. Och sen så refererade han till det. Han bara, tänk dig typ Ed Sheeran. Han bara, tror du han någonsin har svarat på något sånt här någonsin? Jag bara, nej. Han bara, välj vem du vill vara. Han bara, vill du vara untouchable? Eller vill du vara den som folk kommer åt? För det är det enda de vill ha en reaktion. Och det är så jag tänker på det. Och sen kommer jag också ihåg att för varje personlig, eller icke-personlig, eller vad det än är, för varje sån person som skriver något till mig, så är det tusentals människor som uppskattar mig och det jag gör. Och det var det jag ville säga där. För det här hände så lätt. Typ nu till exempel, det har gått skitbra för den här kanalen vi har gjort nu. Och alla har gett värsta kärleken. Men det var en kommentar som kom, som var så kef. Och hela fokuset gick på det. Keffa. Det är som en spelning ibland. Bro, vi har haft spelningar där det har varit slutsåld. Ser vi kanske ser fem personer, de står så här. Man ser gärna, de har köpt din biljett, de kommer för att kolla på din spel, men ändå, de ger det fett negativ energi. Så det kan hända när vi går ner från scenen, vi har glömt att vi har haft en slutsåld show, utan lägger bara fokuset på de här tre personerna. Och det är alltid så, det är så människan funkar. Gå in i ett rum med 10 pers, 100 pers, 1000 pers, säg fem bra saker om den är en negativ och gissa vad de kommer komma ihåg. Det är inte de bra sakerna. Och det är så det är. Och det är, sånt här tar koll på folk, alltså folk orkar inte. Och vissa, det, och jag förstår det, men det gäller att lära sig att liksom, inte lära sig. Men sen som du säger, som jag tror du försökte säga, eller ni försökte säga, om man är bra på någonting. Jag kommer ju prata många gånger om fotbollen. När jag spelade fotboll så var det så att, som jag sa innan, att det var 11 stycken de har att döma. Sen många gånger gillar man inte mig, jag heter Martin Mutumba, jag är svart, kommer från Rinkeby, pratar som jag pratar. Hela tiden försökte sparka in dörren för orten och såna saker. Och då många visste ju det och sen de försöker bromsa en och allting. Men sen, du vet, jag brukar säga att fotboll ljuger inte, det är samma sak som musik eller YouTube. Om du är bra på någonting, det är ändå, du kommer lyckas, men det är ändå. Förstår du vad jag menar? Och för mig var det ganska enkelt att bara, du vet, när folk inte gillar mig, jag bara, bror, jag är bra ändå. Och jag kommer göra mål och du kommer gilla mig. Alltså, förstår du vad jag menar? Och så det, när de hatade bara, jag blev bara glad. Och sen ibland när de säger så här personliga grejer, när någon sa, jag tror du sa den kommentaren vad de sa. Och då jag bara, i mitt huvud, jag bara, om Hasti ens, det rör inte hans tå ens, för att Hasti har ju, han är plex, Hasti har gjort sin grej, Hasti, folk vet vem Hasti är, Hasti vet vad med GSS, alltså, det ska inte, den här killen, tänk dig vilken krigare han är och har gjort den här grejen som vi pratade om, typ, att han har öppnat ett konto för att hata på dig. Okej, om du har det 14 följare, du säger att du är några kompisar, bara, jag ska bara hata på Hasti lite, bror, följ mig eller någonting, förstår du vad jag menar? Men han hade 0-0 allt på allt, och han bara går in för att hata, man bara, vilket jobb han måste ha gjort, så shout out till den där killen, förstår du vad jag menar? Det är också för mig är det mer så här, det är så här, det är när folk säger till mig, du är youtuber, du är inte artist. Eller du kan inte göra musik. Jag har gjort det hela mitt liv. Jag ville spela piano så jag var bebis. Ja, du spelade piano nu innan vi spelade. Jag kommer från ett musikaliskt hem. Min mamma är pianist och musikhistoriker. Jag började rappa när jag var 12. Och det var samma sak när jag började med DJ-grejen. Folk garvade, de bara, vadå? För då gick jag från rap till DJ. De bara, han är rappare, vadå DJ? Så jag blev DJ, jag blev bra på det. Jag blev bäst på det. Jag är jätteduktig DJ alltså. Och sen så började jag producera musik och folk bara, vadå producera musik, vad tror jag? Sen det tog sin tid, men jag gav aldrig upp. Och innan jag var känd hade jag en studio, jag hade typ 100 000 streams på min Soundcloud och typ 500 000 på Spotify. Alltså så här, det var någon remix jag släppte som fick någon så här, fick massa spellistor och skit. Och det var också så här, och det här var innan folk visste vem jag var. Och sen när jag började med YouTube, wow, för då är det ett ansikte, då är det inte lyssnare, då tittar du. Där var folk dog av garv. De bara, vilken jävla idiot. Bara, youtuber, vad ska tro han om sig själv? Eller när jag åkte till Dubai, de bara, vadå Dubai? Sen de ser jag ligger upp bilder med Ronaldinho, då de bara, bror, värsta maskinen. Och så är det, och så är det med allt. Och samma sak med när vi började med den rap-grejen nu. Vi släppte första låt som heter Utanför med Sammy och Elias Abbas. Som snart har streamat guld. Som snart har streamat guld. Vi släppte en låt med Mapei som heter Förstora för nästa dag, som snart också har streamat guld. Jag släppte en låt, en rapgrej förra veckan som låg topp 50 hela veckan. Och 700 000 på en vecka eller något. Så det är så här, siffrorna ljuger inte. Och de här avundsjuka, trötta människorna som sitter i sitt jävla rum någonstans och bara, du kommer aldrig bli artist. Här var det. Det talar för sig. Och det är det jag påminner mig själv om. Och det är en del av, det är någonting man får brösta.
Alltså så är det bara. Och sen är det det är Emma, nej det är King Kong. Det är dags för show, jag snackar om mina show hela tiden. Det är dags man, det är dags. Hoppas många barn kollar på det här för att alltså, du har provat jättemånga grejer som så, sen du har lyckats med allting. Om du sätter din huvud till att jag ska lyckas med den här grejen, då man kan göra bro, det. Din största fiende är du själv. 100%. Du som sätter dina begränsningar. Och det är också, det här är något, därför är jag väldigt tacksam för mina 10 år som säljare. Och där lärde jag mig, och det var de som lärde mig sälj från början. Det var såna riktiga old school rävar, sälj, sälj, sälj. Mm. Och då, där lärde jag mig att det handlar bara om dig själv. Det handlar bara om din inställning. Det är så här, man övertänker grejer och vad tänker om. Jag har aldrig brytt mig om vad folk tycker. Aldrig i mitt fucking liv. Mm. Jag gick upp på Melodifestivalen med Samir och Victor och shufflade och spelade saxofon i skjorta och sån här fucking kostymväst. Då du bryr dig inte ganska mycket om vad folk tycker. Ja, men det visar ju såhär, jag vill bara, det är fett kul. För mig är det kul, jag bryr mig inte. Och jag tror att det är jätteviktigt att, att man vågar göra det man själv vill göra. Mm. Det är såhär, när man pratar, jag kommer ihåg när jag började med YouTube, när jag hade 300 subscribers. Och då googlade jag såhär, how to grow on YouTube, become big YouTuber, såhär tutorials. Och alla de sa samma sak, gör videos du bryr dig om. Och som någonting som du själv tror på. Och där och då så är det så lätt att tänka, men det är lätt för dig att säga. Du är redan stor på YouTube. Mm. Men idag när jag är stor på YouTube och tänker på det, då är det verkligen det att det handlar om att göra videos som man själv verkligen tycker om. Det måste vara någonting som man själv bryr sig om. För mig som jag säger, jag reagerar på program, jag tycker det är askul. Mm. Det är det bästa jag vet. Ibland gör jag lite så här teknikvideos, jag tycker det är skitro. Igår så vaknade jag, tränade. Sen så filmade jag en halv video. Där jag reviewar så här AirPods mot fake AirPods. Ah, jag såg det på Instagram. Ja. Jag filmade halva den videon. Sen gick jag på ett möte, åkte på ett möte, kom hem, Jireel kom. Vi filmade vår intervju. Han taggade, jag filmade klart AirPod-videon. Redigerade, laddade upp. Och sen så fort jag tryckte upload, jag öppnade Premiere igen. Vi börjar på nästa video. Jireel intervjun, bam. Det tog några timmar att redigera den. Upp med den, alltså olistat, men så det är klart. Och helt plötsligt klockan 3 på natten. Och om man inte tycker sånt här, om man inte själv... Vad är det du tycker, kan hata på då, bror? Vad säger de? Och om man inte själv tycker att det är kul. Mm. Jag sitter och garvar när jag kollar på intervjun. Jag sitter och kollar på saker som jag har visualiserat. Mm. Jag har visualiserat en färdig produkt, en färdig bild, en färdig liksom så här kommer det se ut. Och att se det ta form tycker jag är asfett. Mm. Och därför så orkar man. Det är därför det inte känns som ett jobb. Det inte känns inte som att jag måste redigera. Utan jag är alltid, det är så här, jag satt och jobbade, jag redigerade video i 8 timmar igår. Mm. Och du gör inte det om du inte själv tycker att det är kul. Och jag gjorde det, och så folk bara, vadå, du tjänar fett med pengar. Men jag gjorde det gratis. Mm. Jag har gjort det gratis hur länge som helst. Och jag hade gjort det gratis. Mm. Det är så här, och det är det handlar om. Och det är därför som man vill göra YouTube-videos. Då måste man göra det om någonting som man verkligen bryr sig om. För att kunna sitta de här 8 timmarna. Men det är 10 000 timmar, det är det som krävs. Och samma sak om du gör musik. Om du inte rappar om saker som du själv tycker om, om du inte skriver den typen av musik som du vill skriva, du kommer inte skriva längre. Alltså man vill inte. Så det är känslor. Det är så känslor. Men apropå hela YouTube-ruschen och sånt, typ, vi är ändå fett nya i det här, vi har gjort GSS, det ena och det andra. Men det är många som börjar den här YouTube-grejen och de tror att det är på en månad. Ja, nej. För mig var det visserligen så, men det ligger också väldigt många års jobb. Jag har kollat på YouTube jättelänge. Mm. Alltså det var det första jag kollade på. Jag kollade på första av alla. Jag kollade tutorials hur man låste upp iPhones när det kom iPhone 3GS. Mm. För att jag låste upp dem och sålde åt folk i orten som vi har kommit. För det fanns det inte ens var först. Sådana grejer. Så jag har alltid kollat på techkanaler på YouTube. Och jag har sett mycket YouTubers gå från 0 till 100. Och samtidigt som jag liksom alltid har varit en nörd. Jag hade aldrig gjort en YouTube-video innan. Jag vet exakt hur en kamera funkar. Shutter speed, ISO, alla de här grejerna. För att jag tycker det är intressant. Jag redigerar videos. Jag lärde mig att redigera videos, så jag gjorde aftermovies från mina DJ-spelningar och grejer för att jag tycker det är intressant. Så även om det slog över en natt så har jag så här, först och främst har jag gjort det här från 0 till 400 000 på mindre, alltså på typ 2,5 år. Det har aldrig hänt i Sverige, om du inte heter Ingrosso efternamn typ, om ens då. Men det har att göra, det är också så här, alla år bakom där jag har lärt mig allt om hur ljud funkar, hur bild funkar, hur man ska bete sig framför en kamera, alla de här. Allt jag har snappat upp genom alla år, det är det som jag sedan har använt när det väl tog fart. Mm. Hade jag inte redigerat i 3 månader och gjorde 30 videos innan det blåade, då hade jag inte varit lika vass när det väl var dags. Liksom. Mm. Och jag tror att det är det som är...
Men lär YouTube-kulturen, det finns ju jättemånga som gör YouTube idag. Så lär man varandra, eller är det så här typ en bransch där ingen delar med sig? Och typ det är lite olika. Det är lite olika. Jag försöker ju så här, jag försöker ju ta med folk på min kanal. Alltså andra YouTube. Det jag gör, jag försöker göra mer med så här komiker än andra YouTubers. Men det finns ju, jag har gjort videos med YouTubers också. Som jag tycker är tunga. Men det är så här, jag vet inte vad just YouTube, men sociala medier överlag. Folk tenderar att vara jävligt missundsamma. Mm. Alltså de gillar inte när det går bra för andra. Mm, mm. Och jag kan känna det själv i och med att jag har ändå gått om väldigt mycket folk i antalet följare. Jag tycker det, alltså, det är ett exempel. Det finns en kille som heter Mauri. Han har en kanal som heter Uppdrag Mat. Okay. En av Sveriges bästa kanaler. Han gör så här matvideos. Han är hur duktig som helst. Det är omöjligt att kolla på det här och inte le. Det är omöjligt att inte älska det här. Han är kung, kärlek till honom. Hade han gått om mig i följare, jag hade jublat. För att det finns plats för alla. Mm. Det är så här, om det kommer någon och gör liknande video som jag gör och tar visningar från mig, då får jag bara jobba dubbelt så hårt. Mm. För då kommer det någon som jobbar ett bättre jobb än mig. Mm. Och det är så man får se på det. Och samtidigt också, om det kommer fler YouTubers som gör fler videos, då är det mer folk som kollar på YouTube. Då är det mer folk på plattformen, det betyder mer tittare till alla. Mm. Så jag har aldrig, det är typ det värsta med och jobba i en sån, alltså det är en ganska ytlig bransch. Mm. Det är att folk inte är glada för varandras framgång. Alltså jag har folk som jag har gjort videos med, som jag har sett som vänner, som idag och jag får höra hur de pratar, säger att jag inte är kreativ för att jag bara reagerar på saker. Men det är för att det biter i arslet på dem att det går bra. Och om det är så jävla lätt att göra reaktionsvideos, då hade alla gjort det. Men vi har pratat om det där förut, att det skulle vara skitjobbigt, som jag känner inte det, men om jag skulle som nu pratar med dig, vi håller på nu här och sen typ jag bara ej fan vad skön du är allting och sen du går och sen jag bara ej vad jobbig han var man, shit det, alltså fan vad jobbigt det måste vara för mig att sitta i den här stolen och bara typ så här, prata med dig bra och sen när du går, alltså det måste klia här inne, förstår du vad jag menar? Och så tyvärr, människor är så, förstår du? Det har jag märkt också mycket typ inom svensk hiphop nu till den äldre generationen, förstår du? Det var typ så här, alltid typ när vi började med våra grejer, de bara ej, kolla deras låtar är omixade, omastrade, det är bajs, det. Sen när de ser oss, de säger ej bro, fan vad tunga ni är, ni gör en grej. Och det här kommer ju ut bro, det är Sverige, det är litet, förstår du? Och alla de här artisterna som typ, nu de äldre bara, förstår du? Det var skitmånga som var emot hela våra movement, de borde ha sagt ej, de här är yngre bro, låt oss supporta dem, den nya generationen. Och nu är de inne i våra DMs. Och bara ej, kan du tämta ett beat, eller bro, kan du göra en featuring? Hur har de tänkt? Men svensk hiphop också, jag har börjat nu jobba som fan med svensk hiphop och vi släpper musik och allting. Svensk hiphop, jag trodde fotboll var falska människor. Nej, svensk hiphop det är på en annan nivå. Alltså, du vet, folk är så falska att man bara... Det är de musikbranschen överlag. Sen också så här, det här tyckte jag intervjuade Jireel igår. Och jag har ett segment som heter fem snabba frågor. Jag frågade vem är Sveriges bästa rappare, vad är årets låt, årets album. Och sen typ så här, en fråga som jag hade till honom är... Vem är nästa stora grej? Vem är nästa stora rappare? Han bara, jag vet inte. Och han bara, jag har ingen koll. Samma sak när jag frågade han, vem är Sveriges bästa rappare? Han behövde tänka efter. För att han bara, vem rappar? Alltså typ så. Och jag läste ett quote en gång där det var så här, vinnare fokuserar på vinnare. Förlorare fokuserar på vad vinnare gör. Och det är så jävla sant. För när du gör din grej, då skiter man i vad alla andra gör. För då gör man det för sig själv. Man tävlar mot, jag tävlar bara mot mig själv. Jag vet att andra på YouTube tävlar med andra YouTubers och jag antal följare. Jag tävlar bara med mig själv. Jag tävlar, kämpar alltid och jobbar alltid för att min nästa video ska vara min bästa video. Och när man skiter i vad alla andra gör utan bara fokuserar på sitt. Det är då jag tror det kommer gå bra. Det är då, för då lägger du rätt fokus på rätt sak. Alltså om jag ska sitta och jobba och sen samtidigt tänka på vad någon annan gör. Då tappar jag ju fokus från det jag sitter med från början. Som är vad som spelar roll, inte vad någon annan gör. Det gynnar inte mig någonstans. Men YouTube, som du håller på med musik också, men YouTube, har ni någon sån här typ Grammys-gala? De delar ut pris för den som... De har haft guldtuben, men det var inte så jävla... Det funkade inte riktigt. För att? För att folk höll inte med om vilka som blev... Var det toppstyrt där? Alltså. Det var den sista som de gjorde, var jätteskumt. För det var typ så här Splay, som är ett YouTube-nätverk. Och som valde vilka som ska nomineras. Och de har ju massa YouTubers, så det är ett YouTube-nätverk. Det är som ett skivbolag för YouTubers. Så det verkar som att folk blir lite prioriterade. Men är det som typ Grammys där typ folk säger att han borde inte vinna? Så är det alltid, tror jag, alla.
Alltså alla. Det är så i fotbollsgrej till och med. Messi, de Messi vinner, de bara, det är Cristiano som ska vinna. Men det är så. Men det är nog oundvikligt. Men ja, det finns, men det är, jag vet inte, jag tror de har slutat med det, jag vet inte. Men jag hoppas att komma tillbaka. Men det är en kul grej. Kring, ja, det är coolt det där att berömma och. Men kring YouTube-grejen, det, för jag vet typ nu ett tag det var den här musikvågen. Alla ville göra musik. Nu har det blivit som med YouTube. Alla vill in. Jag tycker nu det har blivit som med svensk hiphop. Ja, alltså alla kommer ju rappare varje dag, vilket är skittungt så länge du gör din grej och jobbar, lägger dina 10 000 timmar. Problemet är bara att, det var en annan quote som jag läste en gång, när det är enkelt, om det är enkelt då vill alla göra det. Många tror att det är enkelt, förstår du vad jag menar? Som du säger, när du berättar hela din story, jag visste inte, som sagt, jag har sett dig, min son säkert kollar på dig och min fru säkert kollar på dig, men jag har sett dig från olika så här, någon gång lite snabbt så här, förstår du, men jag har aldrig direkt kollat ordentligt. Och nu när jag har hört om dig och allting, att du är 15 år, flyttar hemifrån, åker till Dubai bara så där och du vet, jobbar som fan där borta, du vet, förstår du vad jag menar, sen kommer hit, grindar som fan. Alltså då, man måste respektera, du vet, förstår du vad jag menar, grindar. Det är en showare. Alltså, det är en showare, och det är som jag säger, alltså, du vet, det är nästan som Pimp My Ride när jag gör den här grejen, jag måste ge det, för det är en showare. Men jag kan säga, jag märker ju det på mycket rappare som kommer hem till mig, att så här, och som jag intervjuar, som jag träffar för typ första gången, att många så här. För de tänker bara att han är bara en youtuber. Jag vet inte varför, men ordet youtuber har en negativ klang. Men sen när det säger, jag tror att när många av dem har träffat mig och sett hur mycket jag jobbar och så här, det är något jag uppskattar, att, för att jag jobbar hela tiden, jag vet inget annat. Och jag har valt det. Det vad ska jag göra annars liksom. Och jag märker hur folk bara så här, respekterar det. Alltså folk som också jobbar hårt. Men de ser att det inte bara att man inte på YouTube sitter man inte bara lallar, utan det är många timmars slit. Men när du berättar så här djupt, jag har också alltid varit negativ inställd till YouTubers. Ja. Förstår du? Varför är det så? Nej, men för folk tror att man gör lite videos och sen tjänar man 100 lax i månaden. Och jag har alltid trott så här, typ så här, att någon kommer in, alltså vi säger kameran där, man bara hej, det är jag Martin, vad händer, är ni med, vill ni kolla på min dricka, jag dricker det här, sponsor, alltså, förstår du? Men det är mycket, och du vet, jag tänker det där, och sen de är alltid pigga, jag har alltid sagt hela mitt liv, jag har haft turen att jag inte behöver jobba, förstår du vad jag menar, men alltså typ att de är alltid glada. Förstår du? Jag sa ju att jag skulle aldrig, eller jag har sagt det förut, att jag skulle aldrig kunna jobba i ICA eller någonting, för att du måste alltid vara glad när en kund kommer. För jag hatar ju människor som jobbar på ICA, som när man kommer och ska betala, de bara hej, man bara vadå hej, alltså hej, förstår du vad jag betalar din lön, yani, förstår du? Men det är, alltså, men YouTubern är alltid glad, jag har aldrig sett någon YouTube som är sur. Jag vet exakt vad du menar, och jag tror att det är väldigt många som tänker väl att ah, men hur kul är det att kolla på någon som är deprimerad. Men jag tänker jättemycket på det här, att så här, jag har berättat jättemycket saker, personliga saker som jag skäms över på min YouTube-kanal. Saker som inte är kul. Jag har gråtit på min YouTube-kanal. För att jag tycker det är så jävla. Jag pratar mycket om det här, för att på Instagram till exempel, hur allt är en fasad. Det finns folk ljuger. Folk lägger upp bilder på bilar de inte äger, på klockor de har lånat. Och de försöker visa en fasad som inte är riktig. Problemet med det är att folk sen kollar på det här och jämför sig. Och det är svårt att jämföra sig med något som inte finns. Det är inte riktigt fair game. Och så därför försöker jag alltid så här. Det var någon gång jag mådde dåligt. Jag hade haft dåligt, jag kände mig ensam. Jag hade varit på turné, jag kom hem, det var helt tyst, jag vet inte vad jag ska göra. Och då la jag upp det på min Insta-story. Jag bara säga idag, jag känner mig ensam. Jag bara är ledsen när jag känner mig ensam. Och det är viktigt att folk ser det och vet att man är inte någon jävla superhjälte. Utan precis som alla andra människor så har jag känslor. Jag kan vara ledsen. Om du aldrig är ledsen, du är aldrig glad. Och jag tycker fler borde tänka på det. Ja, men du var kanske bara Clark där, sen innan du bytte om till Cypern. Men hur, när du är så öppen med hela din grej, hur reagerar fansen? Folk är jätte, alltså jag är världens bästa fans, kära, det är dunderkörda. De är bäst. De backar mig genom allt jag gör, alltid fått med support. Och folk, typ så nu vi har en träningsserie med min Peter, kära, typ Peter Vlad, och han, vi har en träningsserie, vi har gått ner nästan 15 kilo sedan vi började. Oj. På 3 månader. Oh, och det, jag märker till och med hur han får DMs av folk som är mina fans som bara fan vad bra att du hjälper Anis och så här. Och det är jättefint, det är jätte, folk är skitsnälla. Men när du kan öppna upp till så här, händer det också att dina fans tänker shit, Anis är så jordnära, det är en bror, förstår, kan folk, vi öppna folk upp, känner, folk kan känner, de öppna upp till det? Det är jättevanligt att när jag träffar folk på stan och tar selfies, de bara shit, det känns som att man känner dig. Och jag bara, du känner mig. De gör det. Jag berättar göra mitt liv för dem. Ja, men kan de dela med filmar? Men kan de dela med sig med sina? Jag får livshistorier med DMs varje dag. Och det är fett kul att läsa. Det är perfekt att man sitter och läser. Svarar du dem och sånt? Det händer då och då. När det finns typ för en, alltså att jag svarat på alla, då hade du inte gjort något annat. Men i den mån som man hinner liksom. Men det som du sa, att det är jättebra att du
du vet den där grejen och att du belyser den där grejen att Instagram det är fake. För att det är många människor, eller YouTubers, alltså att det finns några som kanske berättar någonting som inte är sant. Alltså förstår du vad jag menar? Och när du gör en sån där grej, då får jag ännu mer respekt för en sån som dig som kan berätta om att typ, ej, idag jag mår dåligt. Alltså, förstår du? För att människor mår dåligt. Ja. Förstår du vad jag menar? Men många vill inte prata om det, eller tar de en bild på limousin. Det är psykisk ohälsa, det är så viktigt. Alltså det är såhär, jag kan inte, typ sån grej som psykisk ohälsa, jag kan inte relatera till det. Jag har aldrig varit deprimerad, jag har aldrig haft panik, ångest, ingenting sånt. Men jag vet ju fortfarande att det är viktigt och det är på riktigt. Mm. Sen är det svårt för mig att förstå, för att det, jag vet inte vad det är. Jag har aldrig upplevt det. Men typ så här, jag var, det här med att jag hade skulder för länge sedan, alltså innan när jag åkte till Dubai. Jag gjorde en hel video om det. Först är det skämt, det är pinsamt att säga det. Mm. Jag har varit skuldsatt på 250 000. Men nu har jag ju löst det, men det är fortfarande pinsamt. Mm. Men sen slog det mig att så här, om jag gör en video om det här, och det kan förändra en, för det jag insåg, det var att det går alltid att lösa. Det gäller bara att ta tummen och ärslet och räkna ut det. Mm. Och då slog det mig att kan jag hjälpa en person? För den här, när jag löste det, den här vikten som blev, åkte av från mina axlar. För att veta att min morsa inte kommer få ett till så här, kravbrev hem någonsin. Det är det skönaste som finns. Det är det bästa jag har varit med om. Och om jag kan förmedla det till åtminstone en person. Så är det värt. Mycket videos jag gjort. Videos om såhär typ om jag gjorde en rapgrej. Det är så att jag sätter mig i en bar och pratar med bartender där jag berättar en historia. Men det är i bars liksom. Mm. Och pratar om en relation där jag inte kände att jag fick någon uppskattning. Och så här, och det var såhär, jag har fått brev hem i skrift. Alltså det var en tjej som var 64 år. Man fick ett brev hem till mig på ett A4-papper och skriver för hand om hur den här videon förändrar hennes liv. Liksom. Oh, hey. Och sådana grejer för mig. I slutet av dagen, det folk har skrivit mig hur jag hjälpt dem att bli skuldfria för att jag har pratat om det och vågat öppna upp mig om det och berätta min skit och hur jag löste det och inspirera folk till det. Och då blir det helt plötsligt så mycket större än att om jag ska sitta och skämmas. Det blir så mycket viktigare. Den där grejen som du säger med det här med skulder också, det finns ju jättemycket grabbar som har skulder. Förstår du vad jag menar? Det är jättevanligt. Tjejer också, förstår du vad jag menar, som har skulder och allting. Och sen när du öppnar upp en sån där grej, du öppnar upp en dörr som ingen kanske har öppnat upp innan. För att många gånger som jag, många människor som är som mig, man tror att de här youtubers som tjänar fett mycket pengar. Eller, förstår du vad jag menar? Bara för att du har typ... Förstår du vad jag menar? Och den här grejen som du öppnar upp då, den gör ju så att den hjälper och du säkert gav dem tips på hur man ska göra och de där grejerna, förstår du vad jag menar? Det hjälper jättemycket folk. Och framförallt att inte ge upp och veta att det alltså, jag hade Sebbe Stax på intervju hemma hos mig. Och han berättade att vid ett tillfälle hade han skulder på 2 miljoner. 2 miljoner! Och jag började över 200 lax. Mm. Om han kan komma ut med 2 miljoner, då kan fan alla göra det. Alltså, förstår du vad jag menar? Mm. Att då kan man få loss så mycket. Och lösa det, då går det. Går om man bara bestämmer sig. Det är, nej, men det är viktigt att man ska prata om sånt också, förstår du? För att just på sociala medier, jag märker nu fett mycket, jag bor kvar i Rinkeby och allting och typ alla ungdomar. Det, man vet, bror, du går i gymnasiet, du har inte råd med de här kläderna, förstår du? Folk bara kollar upp och upp och upp mot andra. Och det, alla visar bara hur bra de mår. Mm. Och typ, ta till exempel relationer också, det här med cup och gold. Mm. Förstår du? Folk visar bara hur bra de mår. Det, sen de lägger ner telefonen så är det krig. Exakt, det är krig, förstår du? Och sen det är ett par, de blir tillsammans. De säger, men vadå, de här har ju det så bra, varför inte vi? Att man alltid jämför sina liv med andras hela tiden. Men man glömmer sitt fokus. Jag tror det är därför typ våra föräldrar till exempel. De har ju växt upp utan sociala medier, förstår du? Och det har varit att de är gifta idag i 30 år. Medan vår generation, vi som är födda och uppvuxna med sociala medier. Varannan skiljer sig. Förstår du? Det har mycket med att du bara kollar på andra, hur folk har det, hur folk har det hela tiden. Men det är så. Jag har ju varit i en relation i 10-12 år och det är så. Alltså, jag menar, jag snackar inte om mig nu, men jag har sett vänner som också har varit i långa relationer. Typ en polare som jag har, alltså, han köpte en Hermes tröja väska till sin guzz. Alltså, killen hade jobbat, alltså, det här är vanlig jobb. Alltså, han jobbar, han tjänar 20 i månaden. Och sen, han köpte den till henne, var fett glad dit och dit. Då la hon uppe på Insta och hon fick några kommentarer om att, vet du vad min kille köpte? Så hade hon lagt upp en bild. Han hade köpt bild till henne. Mm. Då hennes väska var inte så mycket värd. Och du vet, det blir den här, alltså vad är det? Vi tävlar vi mot varandra, var glad för den här lilla du får av den här uppmärksamheten du får och allting. Förstår du vad jag menar? För att det här med sociala medier, det håller på att slakta folk. Alltså, förstår du vad jag menar? Någonting som är så här, som med mycket svenska rappare och hela den här independent-vågen. Det är att det är kul att se hur många som backar varandra och hjälper varandra och gör låtar med varandra för att pusha varandra. Mm. Nisse tycker jag är ett praktexempel. Han gör låtar med sina boys, även om han är en av Sveriges största artister.
för att pusha dem och ge förhoppningsvis ge dem en karriär. Och det är så jävla... Mm. Jag gillar den gemenskapen som det känns att det finns mellan rappare. Det är fett. Mm. Den är fet och det är som sagt som du säger, det är många av de här indie, det är från Husby också från Tensta som hjälper varandra. Det är jättebra. Men det var det som var med hela GSS, förstår du? När vi började med GSS, då var det typ alltså bara de äldre som körde, fattar du? Mm. Och sen fanns det vissa bolag som gärna hade monopol på svensk hiphop, förstår du? Tills vi kom rakt av, fattar du? Men det jag menade, varför vi gjorde GSS var för att backa upp varandra hela tiden, förstår du? Bygga upp den här hypen mellan varandra. Du har 2000 följare, du har 2000, jag har 2000, jag delar en låt, vi alla tre delar, det blir 6000. Vi pushar varandra och det finns kvar idag, vilket är fantastiskt. Mm. Och det är också så här mycket influencers och andra youtubers som hjälper pusha mig när jag släpper musik. För jag märkte det när vi släppte förra veckan, jag blev helt så här jätteglad över hur mycket människor som delade låt utan att jag ofta brukar behöva be om det. Mm. Och det är väldigt mycket människor som pushar det genuint. Mm. Och det är fett kul när man så här, man sitter i samma båt i slutändan. Men när man gör så, som ni har gjort och allting, det är oftast... Jag har blivit chockad av den här hiphop-grejen, till exempel när vi släppte låtar och sen... Det är jättekonstigt för mig, för att när jag spelade fotboll, jag hade en annan Instagram innan som jag hade mycket, mycket mer följare. Det var öppen, den heter Martin Mutumba och så allting, och alla visste vad jag gjorde, jag spelade fotboll. Någon la upp någon låt, jag bara, ej bror, eller någon la upp någon låt som han skulle göra, de skickade in den på mail, den här ska jag släppa om en vecka, kan du lägga upp den sen när jag ska släppa den, eller den här låten kommer hit och dit. Jag bara, inga problem bror, jag lägger upp den, för att min Instagram, det var inte mitt vardagsrum eller min frus underliv, förstår du? Mm. Det var bara en Instagram, jag kan lägga upp vad som helst, förstår du? Mm. Jag har inte det här flödet, det här fina flödet, förstår du vad jag menar? Sen jag började rappa och jag sa till samma människor, ej, kan ni lägga upp den till mig? Alltså jag nästan skickade ett brev, du, jag har börjat rappa nu och jag har kommit in i den här grejen, skulle du kunna lägga upp den? Och de la inte upp den, de svarade inte ens, jag bara, abo! Förstår du vad jag menar? Men jag har fattat att det finns folk som är ekorrar, förstår du? De vill äta själva. Men det är därför nu det gläder mig fett mycket, det finns så många plattformar som backar varandra, typ som Stadsbild, Matte Kallis, förstår du? Han lägger upp fett mycket 24-7 som också driver, nu TV-slakt, det är också samma sak, du har din grej, fattar du? Men hur viktigt är det att du ändå ska släppa så mycket content där man typ prenumererar, likar, typ hela den grejen, hur viktigt är det? För att notification, för att få upp kanalen. Alltså jag har märkt att om jag börjar en video med tryck på like, jag vill ha 10 000 fucking likes. Om jag säger det, då, alltså om jag inte säger det, då får jag 3 000 likes. Om jag säger det får jag... Så när du säger det, dina fans lyssnar och bara, okej, jävla, de likar. Det är påminnelse, folk behöver komma ihåg. Det är inte så här, det är inte, för oss är det enkelt, för mig, för att jag tänker på det och jobbar med det, det är klart jag kommer ihåg, jag går in och gillar videon. Men för folk, det är inte det första, de ska vilja göra är att kolla på videon, inte trycka på like. Mm. Så när man påminner dem då. Mm. Jag tror det är det. Och alltså så här, i slutet av dagen, det handlar inte, alltså antalet prenumeranter betyder egentligen ingenting. Mm. För att det handlar om hur mycket visningar du har, hur bra content du gör. Bra videos kommer få bra visningar. Mm. Det är så det funkar. Mm. Och sen, alltså det är så det är. Alltså jag har haft videos som är så här, när jag intervjuar, då hypar det innan. Jag lägger upp en bild på Instagram dagen innan, jag lägger upp en teaser på Instagram samma dag. Men det finns videos som jag bara laddar upp utan att säga någonting och så bam, 300 000 visningar för att det är en banger. Och det, så innehållet är det som avgör slutet av dagen, men det gynnar ju, alltså det är smart att be om likes och att folk ska prenumerera. Liksom. Och om vi ska avsluta det här så måste jag säga att du är en av de bästa introsen och outrosen på dina videos. Så kan du lägga en fet outro här eller? Och vi ska avrunda den bästa intervjun någonsin ever på Showarnas show. Jag heter Anders Donomina, det har varit fett kul att vara här. Tack för den här kärlek och support. Följ mig på Instagram, jag heter Anders Donomina, Donomina på Snapchat. Youtube.com/AnnersDonomina. Finns på Tinder också om du har Tinder guld, VIP, swipe höger. Det är dags för show, jag snackar om mina show hela tiden. Det är dags, man. Det är dags.